Sverige 2012. Något händer på Gotland. I Almedalen i Visby samlas under en vecka 8 partier. Till 1600 evenemang kommer det 14 000 besökare. I allt det här finns det 2 programledare och en morgonsändning. Dit kommer det massor med gäster. Nu är det dags att vakna. Det här är God morgon Almedalen